Ibland har man ju inte ens någon energi kvar till sista lektionen. Och hur ska man då orka plugga till det där historieprovet när man kommer hem? Och hur ska man orka hålla fokus? Ett bra sätt för att bli piggare och få mer energi är att regelbundet röra på sig. När du tränar frisätts bland annat dopamin och det bildas nya nervceller i hjärnan. Detta påverkar i sin tur minnet, inlärningen och din koncentrationsförmåga. Om en tränar regelbundet förbättras blodcirkulationen i hjärnan, vilket påverkar hjärnans arbetskapacitet och förmåga att lösa problem. Forskning visar även att vi blir mer stresståliga, mer kreativa och att fysisk aktivitet kan dämpa ångest. Hanna jobbar som producent och programledare på SVT. Ibland måste hon sitta och förbereda morgondagens inspelning och manus kvällen innan. Ungefär som när du behöver sitta och plugga inför det där provet. Här är hennes bästa tips för att orka. I min roll som programledare så innebär det ju att skriva manus ibland hemma. Och då har jag ett svinbra tips. Och det är att gå en promenad istället för att bara lägga mig i soffan och kolla serier direkt när jag kommer hem. Och det här var faktiskt ett tips som jag fick redan när jag gick på högstadiet av någon så här samhällslärare eller vem det var. Som bara, Hanna, jag tycker att du ska börja ta promenader istället för att gå och lägga dig och kolla på tv hela eftermiddagarna. Och då tänkte jag så här, det här kan inte funka. För alla vet ju att man blir pigg av att vila. Men så testade jag. Och det sjuka är att det funkade. Så typ sen den dagen, inte alltid, men ofta så tar jag en promenad när jag kommer hem. För att då känns det som att jag är så här schysst mot hjärnan. Ofta så kanske man har så här suttit på någon äcklig stol eller någonting med sina vanliga kläder. Då när man kommer hem så brukar man ju kanske byta om till typ mjukisbyxor. Men mitt grymma tips är byt om till träningskläder. Det här kanske låter ytligt, men när man har investerat ett par riktigt snygga tights eller par shorts, då känns det som att man nästan inte får sitta i soffan. Då sitter man där och bara, det här hör ju inte hemma här. Och då vill man nästan bara. Och sen när man är ute på sin promenad, varför inte lyssna på en bra podcast eller någon bra musiklista? Eller visualisera vad man ska köpa för gott på affären när man kommer dit. Det är ett svinbra tips. För mig som växte upp på landet var det alltid för långt för att cykla till skolan. Därför är jag extra glad idag då jag bara bor så en halvtimme från där jag jobbar. Så jag kan cykla varje morgon. Och då när man väl kommer till jobbet så är hjärnan redan vaken. Så om man bor tillräckligt nära skolan, då tycker jag att man ska ta vara på chansen och cykla. För det är väldigt kul. Och ett annat sånt här enkelt vardagsmotionstips är ju att alltid ta trapporna istället för hissen. Det vill säga, du behöver inte ta dig till något fancy gym eller ha ett dyrt gymkort. Och gillar du inte att springa eller promenera, sök upp någon video och kör hemma framför datorn. Om du rör på dig regelbundet så kommer du att orka mer.